tycker det är 90. Olle Hellbom Astrid Lindgren 1969 till 1973. Ida Sommarvisa du Karre Lille Snickerbo. Barbro Lindgren Lennart Helsing. Jazz på svenska. George Riddle dog efter en lång tids sjukdom och omgiven av sin familj. Han levde till att bli 90 år gammal. Riddle är mest känd för att ha komponerat musik till Olle Hellboms filmer baserad på Astrid Lindgrens böcker under åren 1969 till 1973, inklusive låtar som Idas sommarvisa och Du Karre Lille Snickerbo. Han komponerade även låtar till texter av Barbro Lindgren och Lennart Helsing. Dessutom var han en framstående jazzmusiker och samarbetade med många av Sveriges mest kända jazzmusiker. På 1960-talet producerade han tillsammans med Jan Johansson det bästsäljande jazzalbumet i Sverige, Jazz på svenska, som innehöll arrangemang av svenska folkvisor. Han föddes 1934 i dåvarande Tjeckoslovakien och flydde med sin familj till Sverige när han var 4 år gammal för att fly nazisterna på grund av deras judiska bakgrund. Enligt mig är han ett musikaliskt geni som har gjort mer för Sveriges kulturkanon än hela Tidöbandet tillsammans. Det är fantastiskt att veta att hans musik kommer att överleva dem. George Riddle. Geni. Inte bara för sina melodiska men musikaliskt intressanta barnvisor utan också för hans bidrag till jazz och andra genrer som han gjort genom musikaliska kompositioner och briljant basspel. Jag ser att han balanserade den svåra ekvationen genom att vara en judisk flykting från Tjeckoslovakien och en ovärderlig del av svensk musik och barnkultur.